Peter fokuserar. Satt den. Dunkade du den? Vet du vilket skitslag han slår? Vet du vilket skitslag han slår? Ja. Tja! Tja, hej! Är du nöjd? Ny bana? Jag är förväntansfull. Det är en skogsbana. Ja. Så det är bara att lämna driven. Exakt. Vi ska spela på Ingarö GK här idag. Skogsbanan. Erik har spelat den här förut, men inte jag och Peter. Ska vara en väldigt smal bana, även fast de har breddat den väldigt mycket de senaste åren som jag förstått det, eller sedan 2020. Så att det ska bli en väldigt spännande upplevelse här. Bagen, driven kommer nog få stanna i bagen på rätt många hål idag. Så att ja, spännande upplevelse. Vi får väl se hur det går. Är det också? Mycket OB, mycket skog och en hel del vatten. Ah. Så det är liksom allt man kan drömma om. Det är receptet för en riktigt bra score. Så att ja, men häng med. Vi kör första hålet här som vanligt i alla fall. Så får vi se vilka hål vi tar med här. Häng med! Jag tror att det är extremt svårt. Precis. Jag tror att den måste ligga ut vänster. Det är en annan tid där, känns det, eller hur? Ja, det ligger ju absolut en annan tid. Det ligger någonstans däremellan. Där med. Skruva ut på lite. Ja. Ja, det är Ja, gick lite höger här. Så att jag gillar inte att slå från en sån här typ jordigt underlag. Det är riktigt svårt tycker jag. Det blir ofta att man får någon typ av duff istället då. Koppar. Långt om. svårt underlag. Ja. Bra Johan. Det var knepigt att få tag på den här, men vi fick upp den. Gick upp en klubba, ska jag vara glad för. Bra hårdhet va? Ja, det föll ingenting. Nej, bra hårdhet. Ja, tack. Firma, så han köper ju sådana. Vad sa ni? Ja, jag bara, nej, vi gillar betala. Bra, snyggt. Göteborgs 3 par va? Det här är hål 2 då på Ängsbanan. Väldigt speciellt hål. Ja, det är bara typ 260 meter det här hålet upp vänster. Men distanserna är så himla märkliga. Så att det är en röd markering där mitt i fairway då, som det bara är på typ 150 meter. Men ögonmåttet så ser det ut att vara över 200 meter bort. Så det är jättetokigt här. Erik slog precis ut Peter gjorde en perfekt drive över skogen rakt mot green. Erik slog en hybrid som jag också tänkte först rakt mot den röda och gick nästan upp i skogen. Och då blir man lite nojig. Vi spelar järn. Fint slag. Perfekt. 77 meter på flaggan här då, efter utslaget. Missade fairway med 1 meter, men det är helt okej. Så vi kan lägga upp oss. Det ser ut som att det är en liten avrinning där till höger. Ja, och vänster framförallt. Ja, jag toppade den där. Så det var inte så bra. Lite knepigt tredje slag där uppifrån, tyvärr. Tråkig chip, det slutar ner för hela vägen mot hål.
Den sticker alltså. Jag trodde den skulle bli alldeles lagom, men den stack ändå mer. Då kommer vi upp hit på hål 3. Som ni ser, banans första korthål. Hur långt skjuter du, Peter? 114. 114 meter på flaggan. Jag vill passa på att tacka allihopa som prenumererar på den här kanalen. Uppskattas enormt mycket. Vi börjar närma oss 500 prenumeranter nu, vilket är verkligen hur roligt som helst. Uppskattar det enormt mycket. Och ni som inte redan prenumererar, ni får jättegärna göra det och lämna en like på videorna. Det hjälper enormt mycket. Så stort tack till er. Är du med? Ah. Jag kommer upp bra där. Ja, jag fegade på den här. Måste jag flytta på den här? Ja, det här är lite av ett high risk, high reward hål som man säger. 250 meter på flaggan där uppe. Så det är ett drivebart par 4. Dock så säger ju Barnguiden, den varnar för att om man drar upp den i stenröset här hela till vänster så är det stor chans att bollen är helt oställbar. Så att, ja, och går man höger då är den ute i skogen såklart. Så, men vi går för det. Bra Johan. Fram höjd. Jag nådde inte riktigt fram, men ligger i kullen innanför. Ja, den är så dålig. Ja, riktigt dålig chip tyvärr. Ja, tråkigt. Men som det. Ja, kort i linjen. Tråkigt att slarva bort den här birdien och gör bara par, men ja, det är som det. Tack. Ja. Men det kommer ingenting. Ja, du tror att du skulle fälla ditt vänster? Ja. Ja. Jag skulle inte snabbt. Erik ifrågasätter dig. Ja, jag hör det. Det gör jag så här också efterhand. Snyggt. Vad douchiga vi är Johan. Inget att like. Jag fick inte min fläck heller. Där då. Bra Johan. Thank you. Det här är hål 7 då på skogsbanan. Index 6. Vi spelar ju från tid 2 idag, så 305 meter. Vatten på båda sidorna. Står man lite uppe här, eleverat då, på 10. Kolla, utsikten. Det här är ett golfhål, vill jag säga.
slag, det går in. Superbra slag. Då har vi spelat 9 hål. Hur många drivar har du slagit ungefär? 2 eller 3. 2 eller 3, ja. Inte alls mycket. Förvånansvärt tight. Det är inte många du kan slå heller. Nej. Men så att vissa kan du ju gå på 1 om du vill. Men high risk, high reward. Väldigt många. Precis, vi sa redan innan att det skulle vara en trixig bana. Vad skulle du säga? Är det en svår bana det här eller är det liksom en relativt lättspelad bana? Hur skulle du bedöma den? Jag tror att skulle man gå ner en klubba, alltså, så skulle det vara lite lättare. Man tar ju fortfarande en klubba som är kanske lite väl aggressiv ändå. Ja. Man skulle kunna spela liksom järn på väldigt många hål. Spela kanske hybrid, man behöver inte komma 200 meter. Du kan räcka med att komma 150 på väldigt många hål. Ja, på utslaget liksom. Precis, och ändå ha ett ganska kort inspel. Så att, precis. vi gör det lite svårare för oss tror jag, än vad det behöver vara. Ja. Men det är väldigt kul också. Men tycker du att det är en rolig bana? Ja, framförallt hål 9. Det gillar jag riktigt mycket. Tight från utslaget. Det är jättesvårt att gå in på 2. Både vatten innan och efter. Ja. Så att, ja. Variation. Ja, snyggt. Då börjar vi låg bollbana. Du vill ha snutsen, eller hur? Vi spelar ju under vinden. Vet du. Det här är ju ett sånt typiskt hål där vi pratar om. Jag vet inte hur mycket man ser på kameran, men ja, bilden här på banguiden talar för sig själv. Det är ju riktigt smalt vatten på vänstersidan, skogen på högersidan. Väldigt smal fairway. Som tur är ju hålet väldigt kort. Vilket gör att man kan slå en hybrid eller en järnklubba och ändå ha en wedge in på andra slaget. Du behöver inte gå drive på de här hålen som är ju den klubban man oftast sprider. Så att ja, taktiskt. 89 meter på flaggan här då. Andra slaget. Riktig flaggplacering. Ja, jag vet fasken. Alla 3 ligger typ så långt borta från flaggan man kan ligga. Längst ner i högra hörnet. Bra puss. Bra puss. Sitt! Sitt! Varför skulle jag markera den här? Nej, det kom inget. Ja, jag trodde den här skulle falla betydligt mer än så. Jag kommer att sikta mot bojen. Och som jag får en side så skojar jag med. Det är en aggressiv linje. Ja, det är väldigt aggressivt. Jag skriver vatten för Johan. Jag hade tagit lite mer höger. Är det så? Framförallt tack för att du dråar. Det är tanken att jag inte ska dra nu. Sitter inte på bojen här va? Jag gick ut lite i skogen här så får spela fram oss här. Fick lite tips av 2 trevliga grabbar som vi precis släppte igenom. Shoutout till er om ni ser det här. Försöka gå bara egentligen över det där trädet sa de. Så att försöker bara slå ut med en järnia här. Ja, en dålig studs vänster. Får se hur den ligger. Väldigt kort. Ja. Har lite att jobba på den där. Då. Bra Peter! Shit!
Det är frågan. Hade den trackade den koppen eller inte? Ja, vi får väl se. Jag dog faktiskt 70 i det med tanke på turan. Har spelat några till hål här. Kommer upp på 14:e. Par 3. Ja, vilken fin par 3. Jag tycker alla par 3 här har varit väldigt fina. Hål, vad var det? 10 kanske var lite knepigt. En par 3 över 200 meter. Det var tufft. Okej grabbar, nu ska ni få en utmaning här. Ja, sjukt. Om ni gör birdie på det här hålet, då bjuder jag på hamburgare efter rundan. Ja, det är bra. Jag tar det på klubben. Och det är bra, ni får smashburgare, inga snabbmatsburgare. Och smash faktiskt på klubben här. Ja. Det är perfekt. Ja, jag ska gå. Antar ni utmaningen? Det är ingen insats ens. Nej, jag tar den. Det är lugnt. Oj. Ja, han fick med sig är det en bunker där? Längden är över 100. Ja, du kommer ha en legit birdie-chans. Ja, kort. Ja. Ja, vi börjar med Eriks andra slag här då. En liten chip utanför för birdien och burgare. Pressen är enorm. Spänningen är olidlig. Ja, lite otur med studsen. Annars hade du en väldigt bra chans på den där. Bra försök. Ja, kommer bort till Peter här som hittar bunken. Knepigare birdie-läge. Ja, nu ska ni få se Peters teknik i bunken här också. Ja, nej, otur. Det blir ingen burgare. Du har börjat köra lågt. Ja, du. Ja. Ja, stannar nog precis innan. Jag gick nog in där. Ja, jag tappar den helt alltså. Okej. Ja. Peter, fokusera. Satt den. Dunkade du den? Vet du vilket skitslag han slår? Han slår? Alltså världens sämsta slag. Duffaren. Jag vet inte om jag hann få igång kameran. Han typ toppar den och så dunkar den rakt i koppen. Ja, tuff dag, tuff avslutning. Det var inte rätt beslut att träna ben dagen innan man spelar den här banan, det kan jag säga dig. Det är väldigt långt mellan många hål och många backar upp och ner för sådär. Så att ja, det är väl på 18 det här i alla fall. Jag vet inte om man kan kalla det här ett drive-hål. Men nu ska den fram i alla fall. Också good låg. Ja. Man står inte konstigt, eller hur? Ja, jag har ingen energi kvar. Inte jag heller. Peter, berätta lite. Vad tycker du om liksom kvaliteten på den här banan? Det är en av de bättre vi har lirat i år. Ja. Måste jag säga. Hur är fairways? Håller de måtten? De håller verkligen måttet. Frågan är om de kan slå bra. Det tror jag inte. Nej, det är ju det är lite en tuff bana att gå upp emot såklart. Men väldigt bra ändå skulle jag säga. Jag tycker den här håller riktigt hög nivå faktiskt. Skulle vara kul att spela den andra slingan här och se och jämföra. Se om de har
bana i den här klassen. I sådana fall är det en riktigt rolig klubb att besöka. Så att, ja, jag får väl se. Ska vi se vad vi kan avsluta med här på 18:e. Det är snyggt, bra. Jävligt snyggt. Vackert. Snyggt. Tack. Tack bra. Jag gör en till birdie. Nej, och så tar du den. Jarra! Nej, snyggt. Tack. Nej, bra. Ja, det där är nytt, jag har inte sett förut. Ja, då har vi gått av banan då. Då är vi färdiga. Det är dags för lite hamburgare. Lite dags för lite käk, exakt. 32 poäng för mig, 34 för Peter och 35 för Erik. Vinnaren för dagen. Värdig. Ja, är riktigt bra. Avslutar med lite käk här då. Och jag måste faktiskt säga att det ser riktigt bra ut. Smashburgare. Riktigt trevligt med golfkrogar som har bra kök. Så det här ser riktigt smaskigt ut. Tack för den här gången. Ha det bra.